Men jag vet akkurat saker inte som är framme nu. Amy Winehouse? Nej. Nej, en heter Christina Aguilera och en heter Adele och jag lärde oss utkört och så. Det är försångaren Queen. Allt var bättre för det. Därför det är inte det är en ironisk tillsipning till vidare den gamla fredag och tar man det där så ser man allt var bättre för det. Det var det i slätt i rövrigt och han som säger det han blir gammal. Ja. Det är bara det. Tack ska du ha. Ja. Allt var bättre för det. Musiken och väckre och problemen. Man kan dricka öl på en gatuhotten nu och köpa alla såna där kontomansspel. Man skulle 4 stationer runt i byn för att få en enkel öl och det var näck bättre. Näck bättre. Ja. Det är enda som är bättre för det man själv var ung. Det jag ser att ett gott jobb då gammal. Det är också legitimt att man kan gränja. Och det är som kan man få bo i så är det legitimt att man vill bara grån och sånt. Det är faktiskt det. Onkel, det är som onkel alltid har varit i halven. Absolut inte många. Det ger upp vid det som är för allt samfundet att omkring det så framåt kan man säga. Vad säger du Henrik? Kan du snacka språk? Det är en öliga klockbok i Bibeln som heter Predikarens bok. Och här ständer med annat att inte är nytt under sol. Allt är en ändretöka. Allt är en evig ändretöka och det är faktiskt rätt. Ja, det är också betryggande att vita allt är en cyklus. Det är det. Det färöiska språk kan vara lite svårt att förstå. Kan det minns? Som du varst. Det är sådana teckningar på Facebook som jag tror inte så över. Det är tvärs över. Det är så hvis man säger jag ska läta in det där. Tog mycket så det borde det som rester som säger sträva och så det här. Så där kan man och så som är det man kan välja då Facebook så. Det kommer väl och så är det tätt. Det är lektioner och stora ting och full sång och inte röjt, ja. Det är nästan. Alltså man minns bäst att man är äldre till det som man gör det också. Man drackar sin tunnan och is och så rinkar så rinkar det och så inte rinkar så lär man det. Drackar sin ut där som inte vinner. Det hade på. De är lia som fast ja, fint va. Alltså man prövar stilla sig fram och göra ett eller annat. Fisk för det vi gör det people så det syns faktiskt inte gott. Läsa bra. Träffar när läsa bra att det ska tas att skrom. Det skulle kunna spela några. Det du måste gå in. Helt så kommer det en nästa tag till politiker eller till komiker. Nej alltså det. Alltså jag mötte kunden som är Jöknen Pivors Halfors. Det är smär man nu. En politiker han har alltså går så en fudgen där och folk som osand vi alltså och andra borde helt vara så fyra. Ja. Så han har ganska 40% mode så är 20% som vi visste. Jag stannar andra scen här och vad som skämt så är det poster och det skulle se här och det är en väl mot det. Det spelar en roll som politisk så är det öarna faktiskt som säger att det är osant. För akkurat som vill. Tron till andlund. En för när så var det och så säkert stor han kände lagstjärnan var vi han är inte just såna filmer än så var en kom att snacka med mig en inte dama så helt han fyra det var komiker man skulle välja och det är nog blir lagstjärnan nu tänker jag på ska man toucha kurs här så det var smart det där. Det har vi börjat komma till. Ja, det var så djupt att det kvar så svär på. Det kan vara det. Alltså, jag hade inte stått att lämna eller kärlest. Ja, och det som stått är det inte gott. Ja, så är Sverige här. Tog jag det gott alltså.
Ja, det är det.